Sådär. Hej på er! Vad kul! Min första YouTube-vlogg. Välkomna! Fy fan, det kaffet var ju för fan kallt. Gud, det är typ från i morse. Den är jag. Nej, alltså jag tror att de flesta som har hittat hit är ju liksom mina vänner och min familj. Kanske en liten grupp människor som följer mig på Instagram. Kanske, hoppas jag. Just det, jag måste komma ihåg att kolla in här. Ja, alltså de flesta av mina följare är ju inte från Sverige. Jag har typ 20% bara. Egentligen borde det ju vara mest naturligt om jag alltså pratade på engelska. Men det känns så himla tråkigt. Jag vill att det här ska bli så naturligt som möjligt. Och det är därför jag gör YouTube nu. Vi får se hur länge det håller. Jag hoppas att jag kommer tycka att det här är jättekul. Att jag kommer fortsätta. Svenska känns mer naturligt. Och det var det jag skulle säga. Det är det som är målet med det här. Att liksom göra någonting som är på riktigt. Instagram är ju ganska fejk. Faktiskt. Det man lägger ut, allt ska se fint ut hela tiden. Men här får man bara vara sig själv och bara vara personlig, inte bry sig om sitt utseende eller hur. Bara få bjuda på sig själv liksom och visa verkligheten. Så jag tänker att jag börjar med en helt vanlig vardagsvlogg. Alltså egentligen har jag jättemycket material från innan. Alltså jag har ju rest runt här i Italien, jag och Johan. Och varit på massa fina platser och bott på fina hotell. Men jag tänker, nej, nu kör vi en helt vanlig vardagsvlogg. Vi ska till IKEA. Och handla grejer hemma. Ja, vi har fått en lägenhet här i Italien. Det är en fin lägenhet. En modern, fräsch liksom. Jag hade förväntat mig det värsta. Vi har fått den här lägenheten i alla fall av Johans lag. Eftersom att han spelar hockey här i Italien. Men den är ju möblerad redan. Den är ju så här som den är. Men sen tänker vi köpa lite mer fina grejer hit. Lite ljus och krukor. Och göra det lite mer mysigt här. Men det känns lite ovärt att liksom köpa en helt ny soffa för flera tusen kronor. Och göra om helt och hållet. Vi ska ju bara bo här i typ ett halvår typ. Vi har ju vår lägenhet hemma i Stockholm som väntar på sen. Så det kanske är lite konstigt så här, hockey i Italien, tänker många. Men det är faktiskt typ den största sporten här. Alltså inte i norra Italien är den största sporten. Just i den här staden där vi bor vet jag i alla fall att det är deras alltså, nationalsport. Så att alla som bor i den här staden åker liksom och kollar på hockeymatchen liksom. Så, men ni får hänga på IKEA helt enkelt. Bergen om du kollar. Mm. Det är jättemycket isbjörnar här. Ja, massa isbjörnar här. Som går runt och lever här. Jag tror att det skojar. Men säg, vad skulle du säga för något historiskt här? Där vi bor i Vipitino, den staden tillhörde ju Österrike förut. Mm-hmm. Det var innan första världskriget från oss. Det är liksom en snark och knark. Men det är 50-50. Jävla gott att äta köttbullar på IKEA alltså. Vad håller du på med? Jag vet inte hur den här bilen funkar. Du måste prata till kameran, annars hör. Jag sa att jag måste kolla så att allting är släckt i bilen. För jag vet inte hur den där gamla bilen funkar. Inte min bil, så att jag inte batteriet dör. Okej, det här är alltså första gången jag nattar på IKEA tillsammans. Det här ska bli jävligt. Det här ska bli jävligt speciellt. Nu ska vi se ifall du klarar det här eller inte. Det är nu vi kommer göra slut alltså. Det är nu jag märker om du är en... Vår relation sätts på spets alltså. Ja, det är nu vi märker om du är en keeper eller om det är en sån som man skickar. Förlåt? Ja, det här är jävligt viktigt alltså. Är du en jobbig IKEA-människa alltså då lämnar jag det här och åker hem själv. Det är garanterat. Jag är garanterat. I alla fall med min... Ey, represent. När tar vi sist? Natta? Mm. Tänkte bara säga, plånboken ligger i din väska. Ja. Jag går in här. Kafeterian. Sitter jag här och väntar på dig. Okej? Okay. Nej, du kommer med mig. Aldrig. Nu kommer du. Jag vill inte. Alltså, du verkligen tycker verkligen att det ska bli jobbigt på riktigt. Ja, men, tycker inte du att det här är jättemysigt? Jo, det är, mamma går så jävla mycket på IKEA. De har gjort det så man måste det gå runt så jävla mycket. Har de någon sparkcykel där inne eller någonting? Typiskt dig bara, har ni en boj eller? Nej, jag skulle lätt vilja ha en rullstol där inne alltså. Då hade vi kunnat vara hela dagen. Snor en iPad. Nej men slut. Det är fan en lossas. Jaha. Sa du? Jag ska köpa en symaskin till dig så vi kan bli riktig wifi hemma. Tyst du. Så mysigt att vara på kio med dig älskling. Oj. Vi behöver ett soffbord. För vårt är skitfult. Fan gör du? Hallå, du får vara med och hjälpa till. Sa du? Jag vilar fötterna på lastningen.
Herregud, alltså. Kan inte fatta att jag tagit med mig en barnunge hit alltså. Das Kitschbull. Skärpt. Lägger av. Det här var faktiskt jävligt skönt. Okej, men sitt där ett tag då. Ikea, de har senaste nya trenderna alltså. Ikea goes fashion. Det är ju någon bild, vänta. Jag kollar man typ så. Om man ser ut och fryser någonting. Det här kommer absolut jag på vintern här. Var det snyggt? Ja, när du går på mina matcher. Ja, sitter det i hockeyhallen. Det var jag. Ja. Den älskling. Nej. Vadå nej? Vi behöver en växt. Nej men är du seriös? Ja. Du lade en stor. Ja. Ja, bara du vattnar den. Vardagsrummet, det blir väl lite mysigt eller? Ja, det kanske blir faktiskt. Eller skojar du med mig? Nej, jag är seriös. Nej, men alltså jag kan inte sånt här. Ja, men vadå? Ska den stå så här liksom? Ja. Alltså du tycker verkligen det är jättejobbigt. Men alltså. Mm. Köpt massa såna här fina ljus som jag vill ha jättelänge. Bra ljus. Mm. Lite fin fix. Self-scanning baby. You know how it works? No. Här, tryck på engelska. Ja. Men klicka på engelska. Går det bra för dig? Vad ser du här på? Undrar hur mycket det här kommer kosta? Ingen aning. Vad gissar du på? Jag gissar på... Eller nej, jag tog 3000... 950. Vad fan. 3600 gissar jag. 3002. Ja, lite mer. Typ 3000 spänn. Jag var närmare. Ja, det var det fan. Jag trodde det skulle vara mycket mer. Det här är ordet mer. När man går på Ikea, då äter man alltid först när man kommer och sen så innan man åker hem. Va? Skojar du? Alltid. Fan, vad äckligt. Yes, it's in the car. Vad är det? Can I get some more, please? Varför är det här så satisfying? Att se att det går från groteskt ful inredning till att det blir snyggt. Så just nu håller jag på att byta om sängkläderna. Så det blir lite mer stilrent, bara vitt, enkelt. Man vill ju ha den här härliga hotellkänslan liksom. Se hur det blir. Den här badrumshyllan. Jag är inte den mest, vad heter det ordet? Jag är inte händig. Förlåt. Okej, men det här tänkte vara så svårt. Ska man ha någon taktik eller? Oj, vad bra. Jag tog sönder den, det första ordet. Förlåt, men vilken planka. Vi har ju inte en sån. Alltså gud, jag kan inte komma ihåg senast jag har satt upp en IKEA-möbel. Har ju inte gjort om hemma i min lägenhet i stan. Så har inte jag gjort om någonting på 100 år. Jag har ju grov ADHD så jag bara började skruva. Jag vet inte ens om jag gör det rätt ordning. Man vet, jag kan inte koncentrera mig på läsarna. Då gör jag bara istället. Och sen blir det alltid någonting fel såklart. Nej, jag har inte tålamod för sånt här. Hallå? Men alltså, är jag helt tappad eller vad? Det är så pinsamt. Mitt IQ, alltså jag har ju världens lägsta IQ tror jag. IQ är ju logisk intelligens och den är inte jättehög hos mig. Jag har ganska hög emotionell intelligens vilket jag är väldigt glad över. Jag har hellre alla dagar i veckan hög emotionell intelligens än IQ, men jag hade dock inte skadat av både och. Så här lång tid tog det för mig att fatta det här. När jag gjorde min ADHD-diagnos så fick man göra såna här tester. Alltså jag skämde så mycket. Jag bara, nu kommer de inse att jag är efterbliven. Vad fint det är!
Alltså jag är så stolt. Men alltså ni skulle se mig först. Jag höll på att lägga den här. Jag tänkte såhär, men här kanske jag kan stå och luta mot den här lilla kanten. Man bara, nej, alltså det där är ingen bra idé. Den kommer absolut ramla och alla grejer kommer gå sönder. Så då beslutade jag mig för att det här blir jättebra. Men nu till the best part. Att lägga alla grejer här. Det kommer bli så satisfying att göra det fint här. Kolla att den matchar den här lilla grejen. Och så köpte jag den här lilla lurviga mysiga mattan. Ett par tofflor. Mm. Nu ska jag ge er världens bästa tips. Så lyssna noga nu. Baby wipes. Det här är inte baby wipes, men det är som baby wipes. Sådana som man torkar bebisers rumpor med. Det ska ni köpa hem. För det här är så jäkla skönt att städa med. Då tar man bara en sån här rackare. Sen torkar man bara så här. Och jag glömde även säga att de här går ju självklart att ha överallt. Alltså köra i köket. Man bara, varför gör jag reklam för de här? Jag gör ingenting, en chilla. Vad gör du? Okej, okay, jag ska bara gymma lite snabbt så kommer jag sen. Ja, vi ses sen då. Ja. Okej. Alltså, målet är ju att Johan ska tänka att jag är wifey material. Nu när jag bor här. Att jag liksom fixar och donar och städar och tvätt. Och när han kommer hem nu så ska han se att jag även är händig, va? Jag har byggt upp de här, monterat upp de här två grejerna. Ska se. Den här. Och han kommer snart hem från sin träning. Och då ska allt vara klart. Alltså, jag är ju en tidsoptimist. Så att Johan kommer om typ 20 minuter. Och då ska jag hinna ha hunnit, alltså bygga upp den här. Och hunnit laga mat. För jag vill visa honom som sagt att jag är både en kock och liksom händig. Så att nu är det bråttom. Men jag tror ju på mig själv. Jag tänker så här, det här hinner jag, det här hinner jag. Det kanske var därför jag missade flyget hit liksom också. För jag är som tidsoptimist. Men det är bra att man har självförtroende, att man tror på sig själv, eller vad det? Någonting kommer absolut gå fel nu när jag är så stressad. Jag älskar att stressa, det är det bästa jag vet. När saker går långsamt och då pallar jag inte med. Men det här kan ju inte vara så himla svårt, eller? Det är ingen rocket science, liksom. Två såna här stänger där. Pang, pang. Snabba bussar. Det får jag en jävligt snabb middag. Någonting som går riktigt fort och slänga upp. Det här är allt det vi behöver till middagen. Kyckling, sweet chili, soja, salt. Det här kommer vi steka kycklingen i. Alltså det kommer bli så saftigt, det kommer bli så gott. Och sen bara lite ris till. Alltså den här doften. So now dinner is ready. Det är, ja jag har lagt dem på varandra. Var det fint? Jättefint. Mm. Åh, vad mysigt. Mm. Vad fint du har gjort, älskling. Kom man hem till det här, jag som har varit sur fan hela över träningen. Blir glad nu. Det här var ju skitbra. Visst. Titta vad mysigt. Visst. Köpte du en handduk? Nej, det är vår handduk. Titta vad fint. Åh, vad skulle jag utan dig? Det hade jag aldrig sett ut så här utan dig, du fattar det. Den ser ut som det såg ut. Det var skitbra, kolla. Ja. Ja. Och gör du kyckling och ris? Ja. Åh, fy fan vad gott. Jag tänkte ringa och säga att du skulle göra det, så gör det. Alltså, åh. Jag tror kanske jag blir glad när jag filmar. Så här ser det ut när jag och Johan äter middag. Då kollar vi alltid på en serie. Vi har precis kollat klart på La Casa de Papel. Så nu har vi faktiskt börjat kolla på den 11 september och kriget mot terroristerna. Mm. Väldigt intressant. Vi har ju pratat mycket om det där på senaste tiden. Så just det som har hänt i Afghanistan. Och är det gott, Habibi? Ja, men jag har ätit alldeles mycket. Sällan du säger det liksom. Ja. Oj. Ser du inte det? Är du gravid eller? Så tror jag. Shit, det är helt hårt. Ja, men jag har käkat så mycket så jag börjar typ kallsvettas lite. Oj. Svett med dig. Men gud. Känner du det? Ja. Jag känner mitt ansikte här. Varför? Vad händer? Jag vet inte, men jag så stopp. Jag mår typ lite illa. Nej, men gud. Jag tror jag har tagit så mycket sötsysås. Jag tar inte så mycket sötsysås. Det blir lite äckligt alltså. Oj, den är typ helt slut. Ja. Men då skämtar du med mig? Det har jag haft på två måltider. Och jävlar, vi köpte den typ förr igår. Jag tryck här över bröstet. Alltså vi mår ju inte bra, vi måste ju lägga oss ner. Och det är bums. Det är inte snyggt med killar som är så överdrivet kralliga. Som ser ut som steroid galningar. Mm, men älskling, alla tycker det är olika. Så det är inget fel med det. Eller hur? Nej, det är det faktiskt inte. Precis, alla har olika smak. Det kanske inte är min smak, men det kanske är någon annan smak. Vad har du för smak då?
Oj, vad svårt. Jag sko... Jag drev. Du är min smak, habibi. Vad sa du? Jag är alla smak. Vidrig du är. Nej men... Ja. Nej, du, det här är, du är basic inte... liksom. Nej, jag är inte basic. Sa du precis att jag var basic? Fucking alltså. Och det är inget fel på ditt självförtroende heller alltså. Ska du säga driv eller? Vadå? Har jag bra självförtroende? Ja. Vadå, det är väl bara bra? Det är jättebra. Skulle du säga att jag har en bra självkänsla? Ja, du har en bättre självkänsla än självförtroende. Va? Tror du, eller vänta nu. Va? Jag tänker på ibland kan du känna. Vadå, du sa precis att jag har bättre självkänsla än självförtroende. Men vad tycker du själv? Nej, jag har tänkt hela mitt liv att jag har bättre självförtroende än självkänsla. Alltså att ja, jag tror det, väldigt mycket på mig själv. Jag tänker att jag klarar av. Sköna. Jättesköna. Nej, men de var helt otroliga. Exakt. Alltså folk bara, vad är det där för konstiga människor? Alltså, ta aldrig med hit svenska till Italien alltså. It's three. Och vi har 4, 5, 6, 7, oj. Ja, men det ska vara... How many are you? Two? Two. Yes. Alltså vi är så stolta av oss. Det är helt sjukt att vi faktiskt har kommit så långt. Alltså två ADHD-ungar som klarar sig, alltså det är otroligt. Ett otroligt mästerverk, må jag säga. Very proud. Men nu har vi ju kommit, det är ju, nu är vi snart framme. Ja, nu ska vi ta nästa tåg. Det är bara ett stopp kvar. Ja. Sen är vi framme i, vad heter det? Venedig! Nej men alltså jag blev så rädd nyss. Jag är ju livrädd för att åka. Tågen är så nära. Allt som är fart blir jag rädd för. Alltså jag kan bli rädd när jag åker tunnelbana. För att jag tänker såhär, nu kommer den krascha. Nu kommer den välta och hoppa. Det är ja. Alltså det absolut värsta hände oss nyss. När vi skulle gå på toaletten. Då plankade jag in. För vi hade bara en euro. Och då gick vi in liksom bakom varandra så som man gör på en, liksom en SL-spärr liksom. Så jag liksom sprang efter Lisa och började tjuta överallt. Och den här galna människan, italienaren som jobbar där bara. Han blev så arg. Han bara, no, italienaren. Och vi bara, jag bara, sorry, what the fuck. Och så började man peka på kamerorna som att liksom, nu har du problem liksom. Det här finns på film. Jag bara, ja, oh den som var helt rabiat alltså. Jag blev fan rädd. Så jag bara, no, I'm not even gonna do going on the toilet. I'm just standing here. Och sen, och sen såg vi en polisbil här precis när vi skulle åka tåget. Så vi bara, tjus, nu är de efter oss alltså. De kommer bara, stop the train, this girl. När jag sen gjorde scener för en euro liksom. Man bara, så chilla lite alltså. Men det är tydligen, alltså såhär, man gör tydligen såhär i Italien bara när man klagar. Så jag är såhär med alla fucking toaletter. En euro. Inte långt kvar till vi framme. Och Lisa håller på att kolla hotell. Vi har inte ens bokat ett hotell liksom, vad bra. Vi var så stressade i morse, vi bara sprang runt med alla grejer, sprang till tåget, helt söktiga. Hur många alltid tar inte vi med oss? Ja, en hel del helt enkelt. En hel del? Ja. Men vi får se vart vi slutar upp på hotell. Kanske blir en svit, kanske blir ett vandrarhem, vi får se. Ett motell? Ett motell, alltså vem packar den så här? Jag ska lägga upp på Instagram. Vem gör? Fy fan vad fint det är, vi har alltså, packat liksom. Inte de mest organiserade människorna på resa liksom. Alltså, och vad är det här liksom? Bara så hög här. Och jag plötsligt är liksom en sladd här. Alltså fy fan vilka äckliga människor vi är. Jag vill slänga det så sär inflängd. För den får inte plats i. Den har liksom bara tryckt in här på något sätt. Nej, min mobil! Vad bra. This salmon guacamole and buffalino. Steak. Do you have two glass cava? Yes. Two glass. Jag sa precis till Lisa att jag älskar att hon också är en alkoholist. Men snälla, har du tänkt på hur lika vi är på den här resan? Jag vet.
Vi är typ samma person. Bara jag som vill vara som dig. Jag bara, vi är så lika. Du bara, nej. Jag åkte till dig från ingenstans. Ja. Du bara, nej kom. Jag hade aldrig åkt till någon annan klass som jag inte visste jag klickade med. Nej. Kommer inte du att göra andra uppdrag till fester till varandra? Bla, bla, bla. Ja. Och jag är också så svår. Jag är inte så öppen som person med människor. Nej. Jag är öppen som person. Alltså att jag är väldigt så här, jag kan göra det här och det här. Jag skulle också kunna åka bara någonstans. Ja. Vet, sådär. Men jag har svårt att släppa in folk. Men med dig kände jag så här, men gud vad kul om Lisa kommer. Förstår du vad jag menar? Jävlar vad god. Men alltså vad sjukt att man dricker ur vinglas liksom. Jävlar vad mycket vi fick. Ja, inte snåla. Nej men jag kommer bli dyngrak på det här. Men snälla. Skål gumman. Kommer ju gå runt och vingla här i Venedig. Oh my god vad gott. Ibland får du en annan röst. Alltså när du kom, ja för du pratar lite så här ibland ofta. Men ibland så får du en annan så här mer vanlig. Va? Och då tänker jag så här, vem var det där? Så bara, aha, det var Lisa. Excuse me. Do you know if they have Sarah here? Sarah boutique? Sarah clothing? Yeah. Sarah? We have? Thank you. Jävla idiot. Alltså jag blev helt chockad när du bara, excuse me. Jag bara, alltså hon skojar inte. Så bara kollar jag bak, så sitter en kille långt borta i hörnet som du ropar på. Vad är du för rolig människa? Vart är vi på för ställe? Sitter du typ på glas på typ en sån här expresso här? Det känns som att du sitter på espresso. Ja, det känns som att du sitter på espresso. Det var du som la ut på story, bara säger man espresso eller espresso? Ja, säger man, alltså jag fick reda på att det heter espresso. Ja, jag det har jag espresso. Sagt espresso hela mitt liv. Espresso, men vet du vad jag har sagt? Espresso house? Man säger ju en galge. Jag trodde när jag var, alltså hela tills jag var så här 17 år trodde jag att det hette galja. Galja typ. Alltså som man hänger kläder på, en galge. Galja till det? Galja, ja en galja. Trodde jag. Och jag trodde att det heter majskorv. Ja. Men det heter majskolv. Jag också trodde att det heter majskorv. Ja, men heter du... det majskolv? Kolv, ja det heter inte majskorv. Vad har jag levt? En fucking förnekelse. Bistrar den till dig. Vadå? Och till dig. Du vet solkrämen? Ja. SPF 10 och bla bla. Ja. Vi trodde att SPF 20 är starkare. Men det här vet jag faktiskt. Du vet det här? Ja, för det är antal timmar eller någonting va? Ja, att SPF 10 är lika stark som 20. Bara att den håller lite mindre. Just det. Jag måste bara ta bild för att komma ihåg det här. Ja, så ett litet minne. Justin Biebers nya musikvideo. Det här har varit du och jag när vi har gått ut. Vänta. Har vi kollat på om vi har kommit rätt? Det där är du! Det där är vi! Och jag med min kamera! Jag fick en fontän på min hand. Förlåt. Ni som frågar efter taxen är ju där. Det var riskadesen. Alltså jag kan inte andas. Men vi också tog fel tag. Alltså jag får tillbaka er. Fina jag med kameran. Fina jag med kameran. Liv i Venedig. Hon har ju drogat oss. Det fattar ju vem som helst eller? Vi gör ju 100%. Alltså grabbarna i trakten. Grabbarna i trakten om vi ser upp hela natten. Ja. Out it from. Okej, den här är från Acne Studios men den är jättegammal så då måste man ju googla liksom. Är det sant? Den här är från Acne Studios? Ja, den här är från D-Squared. Nice. Den är också kanske ett år gammal. Och klackarna från Sara. Och var är den här från? Det är din väska. Source Uno. Den är skitsnygg. Vad heter den? Love it. Source Uno. Source Uno. Man bara förlåt. Source Uno. Nej, Source Uno. Okej. Och nu ska vi gå ut och käka och hitta något mysigt ställe. Och din klänning, vart är den ifrån? Her own Sara Fendi. Tjush. Keep her. Och har jag kortet nu? Sen är din väska, för i min kommer den inte på plats. Men jag måste ha mitt pass med mig. Pass? Varför måste du ha det? Tänk om de lägger den typ. Nej men det gör de inte i Italien, gumman. Tror inte du det? Nej, för fan. Lepsyl behöver jag. Okej, okay. Då går vi. Now we're done. Okej, okay, nu är vi hemma på rummet igen. Jag tog inte med mig kameran så att jag... Ja, jag lämnade den kvar på rummet. För jag glömde min telefon. Så att jag sprang tillbaka och så lämnade jag kameran. I alla fall, vi har varit och käkat lite pasta. Det var lite överhypat. Det var inte så gott. Jag ska vara helt ärlig. Det var inte så jävla gott. Själv... Jag tror att jag är full. Nej,
nej. Men pastan var inte så god tyckte jag. Jag tyckte att jag åt en vongole. Jag brukar äta vongole och jag tycker att det ofta brukar vara godare. Men vi åt en bläckfisk carpaccio som var jättegod. Ja, vi beställde carpaccio. Ja. Vi fick bläckfisk. Vi trodde att vi skulle få liksom en vanlig carpaccio. Då, ja, då tänker man ju oxfilé med parmesan. Det är det man tänker. Ja, så små skit. Men då kommer in bläckfisk. Vi bara, what the fuck? Men de var ändå jättegod. Den var god. Men ja, och nu ska vi i alla fall gå ut och ta en öl, tänkte vi. Vi har druckit lite vin. Men nu blir det lite öl. Let's go. Alkoholisterna. Guten Morgen. Guten Morgen från Tyskland, höll jag på sig. Vi har precis käkat frukost och nu ska vi gå ut på stan. Och så här ser vi ut idag. Bara så. Bara så. Snygga, alltså älskar de här byxorna. De är så snygga. Älskar. Alltså, I love it. De här kan man dock inte ha när det är varmt. Nej, det blir, alltså det är fan varmt ute, det är fuktigt. Det är väldigt fuktigt. Men nu drar vi då.